Vad är det egentligen med den där röja clownen? Va? Varför har han rymt? Ja, den som det visste. Han var alldeles fattig igår kväll. Han tjatade om tårtor och medaljer. Men jag trodde aldrig han skulle göra en turbo. Gör en turbo? Just det, ni är ju nyinkopplade. Jo, för länge sedan när spelhallen öppnade var Turbo Dax det absolut mest populära spelet. Och Turbo? Turbo Dustin! Ja, han älskade uppmärksamheten. Turbo Dustin! Så när Road Blasters kopplades in och blev det mest populära spelet. Ett nytt spel! Häftigt! Oh, gissa om han blev avundsjuk. Så avundsjuk att han övergav sitt spel och försökte ta över det nya. Det här är den bästa grafiken jag någonsin har sett! Så coolt! Turbo Dustin! Men inte det där... Turbo Dustin! Det ser ut som Turbo! Men vad gör Turbo i det här spelet? Turbo Dustin! Men vad händer? Det slutade med att Turbo försatte båda spelen och sig själv ur funktion. För gott. Ja, en självisk man är som en skabbig hund som jagar sin egen svans.